Det var en gång en pojke som hette Jan. Han hade tänder i munnen. Och det har vi ju allesammans. Men i en av tänderna hade Jan ett hål. Och i det hålet bodde två små figurer som hette Karius och Baktus. Namnen var kanske lite konstiga, men så var det också ett par konstiga figurer. De var så små att man bara kunde se dem genom ett stort och starkt förstoringsglas. En hade svart hår och en hade rött hår. Och bägge två levde de av sötsaker. Och det fanns det gott om. De sjöng och trallade för hela slanten. Och när de inte sov eller åt, så högg de och hackade i tanden för att göra sitt hus riktigt stort och fint och rymligt. Nej. Vadå? Nej, Karius. Är det? Nu har vi huggit och hackat och hackat och huggit. Nu är vårat hus tillräckligt stort, tycker jag. Nej, vi måste göra det mycket större. För tänk på att vi två växer ju vi också. Vi växer för varje dag. Så som vi glufsar i oss utav kakor och karameller och... Nej, nu sätter vi igång. Häng med bara, Baktus. Ja, då kör vi igång igen då. Ja. Men efter en liten stund slutade Baktus att arbeta och tog igen sig ett tag. Han tittade ut genom fönstret och när han såg alla de vita tänderna fick han plötsligt en idé. Du, Karius. Ja, vad är det nu då? Jag kommer att tänka på något. Kan vi inte bygga oss ett hus till där uppe i hörntanden? Ha? Jag tror nog att det skulle bli mycket trevligare än här nere i den här mörka gropen. Nej, lillebror. Nu är du bra dum, va? Begriper du inte att vi har det mycket trevligare och mycket tryggare här nere? Tänk bara om den där hemska tandborsten skulle komma. Tandborsten. Pytsan, Jan borstar ju aldrig tänderna. Det kan man inte vara så säker på. Jag minns en gång då han borstade dem. En gång, ja. Men det var ju flera veckor sedan. Nej då, vi kan vara trygga här i munnen. Ja, om du är så säker på det så får du gärna bygga vad du vill för mig. Men jag vill bo här. Baktus stod länge vid fönstret och tittade drömmande upp mot den vita hörntanden. Där vill jag bo. Där blir det mycket finare än här. Tänk på det, Karius. Att när det blir riktigt många sådana som vi här inne. Och när det blir hus i alla tänderna, då kan jag sitta som en kung i mitt nya hus och ha utsikt över hela stan. Ja, det är inte så säkert att vi blir så många. Det beror alldeles på om vi får tillräckligt med sötsaker det. Nej, vet du vad? Vi får ju så mycket så vi kan spricka. Ja, men så har det inte varit jämnt. Jag minns hur det var när Jan bara åt morötter och grovt bröd. Nej, då höll jag nästan på att svälta ihjäl. Men du ska då alltid tala om tråkiga saker, du, Karius. Om morötter och grovt bröd. Nej, men här ska du se. Nu kommer det mat. Ja, det är väl bara rågbröd då, kan jag tänka mig. Nej, Karius, det är vinerbröd med mycket socker på. Härligt, härligt! Hurra, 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 vi två har det väldigt bra. Här i tänderna på Jan får vi godis hela dagen. Söta karameller små, sirap, smörgås lika så. Vinerbröd med socker på, bättre kan man inte må. Tralalalala, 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 tralalalala. Tralalalala. Thank you.
Karius och Baktus stortrivdes. Men Jan, han som rådde om tänderna, han var inte så glad över att ha dem där. För såna där små kariusar och baktusar förstör tänderna. Och det vet ju alla som haft tandvärk att det är någonting av det värsta som finns. Nu ska ni få höra. Baktus har byggt sig ett hus uppe i Hörntanden. Och nu sitter han på balkongen och har det bra. Medan Karius hugger och hackar nere i det gamla huset. Hallå! Karius, är du där nere? Du hör väl att jag arbetar? Vad håller du på med? Jag gör en underjordisk gång från min tand och bort till din tand. Ja, det var en fin idé. Ja, men hur går det för dig då? Ja, här går det fint. Nu sitter jag just och tittar på utsikten. Det är bara vita fjälltoppar så långt man kan se. Aj, aj, aj. Men vad är det som gnäller? Får jag höra? Det gör så ont i tänderna, mamma. Jaha, det är bara Jan som jämrar sig. Kunde du höra vad han sa? Ja, visst, han sa. Det gör så ont i tänderna, mamma. Jag tycker Jan, han är en riktig lipsill. Nu ska jag plåga honom ordentligt. Nu ska jag bulta på ett ställe där jag vet att det gör förfärligt ont. Hör nu på mig här. Aj. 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 Hörde du något? Ja, han sa aj. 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 Gör det en gång till. Hör nu. Det gör ont i tänderna, mamma. Du måste borsta tänderna, Jan. Vem var det? Det var Jans mamma. Vad sa hon? Hon sa, du måste borsta tänderna, Jan. Nej, inte så hemskt faktiskt. Tänk om man kommer med den där otäcka tandborsten. Vad ska vi göra? Vi måste få honom att låta bli. Vi skriker åt honom att han inte ska göra som hans mamma säger. Vi ropar på en gång. 1, 2, 3. Gör inte som din mamma säger. Gör inte som din mamma säger. Han gör det i alla fall. Jag kan höra att han häller vatten i glaset. Och nej, där kommer den där förskräckliga borsten. Hjälp, Karius! Hjälp! Hoppa, skrek Karius. Skynda dig och kom ner till mig, för här är det säkrare än hos dig. Och Baktus hoppade ner från sitt hus och kröp in till Karius. Och det var i sista ögonblicket. För han hade nätt och jämt fått igen dörren bakom sig när tandborsten susade för mig. Vatten och lödder forsade in till småtrollen. Nej! Jag blev nästan kvävd av den här otäcka tandkrämen. Och hör så det bubblar och brusar. Hjälpa mig! Nå, nu slutar han äntligen, va? Tror du att vi kan våga oss ut nu? Ja, försiktigt då. Mycket försiktigt. Åh, en sån sorglig syn. Vad är det? Allt är borta. Inte den minsta matbit finns kvar. Inte en smula. Allt som fanns av sött och gott, det är borta stort och smått. Allt om borsten smått och stort, det var väldigt elakt gjort. Här är ingenting att få, inga karameller små, ingenting med socker på.
när Jan borstade tänderna blev det strax lite bättre med tandverken. Men riktigt bra blev det inte, för hålen fanns ju kvar. Och fram på morgonkvisten började småtrollen hacka igen. Det var då som Jans mamma hittade på någonting bra. Och det var att hon skulle gå till tandläkaren. Karius, varför är du så sur? Jag är hungrig. Ja, men det kommer nog snart något gott. Men det ser inte så ut i alla fall. Om vi skulle ta och prata med Jan. Det är bara snicksnack. Han har ju slutat upp och höra på vad vi säger. Ja, men om vi skriker på en gång så kanske han hör. Ja, vad ska vi skrika då? Ja, vi ropar att vi vill ha wienerbröd. Ja. Vi kan ju alltid försöka. Vi vill ha wienerbröd! Vi vill ha wienerbröd! Gapa lite. Hörde du något? Ja, det var en karl som sa något. Ja, men vad sa han då? Ja, han sa... Gapa riktigt duktigt, sa han. Det var underligt. Det var nog bagan som sa åt Jan att gapa. Det hjälpte kanske att vi skrek. Titta! Nu gapar han! Jag hoppas att det är något riktigt gott som kommer. Något med mycket socker på. Vad är meningen med det här? Hur länge ska han sitta och gapa innan det kommer något? Oj, så ljust det blev. Så ljust det blev på en gång. Men det är som om solen skulle komma in. Kryp upp och se efter vad det är. Baktus klättrade upp på hans axlar och tittade ut över hålkanten. Ser du något? Ja! Det är en stor rund lampa utanför munnen. Den är 10 gånger så stor som solen. Oj. Ser du något mer? Se. Ja, där står en... Står en kar i vit rock. Nej, men oj. En sånt elände. Det är ju tandläkaren. Är tandläkare farliga? Tandläkare? Ja. Oj. Det är det värsta som finns. Asså. De förstör våra hus och stoppar igen hålen. Och Karius, och jag är så rädd. Vad är det som surrar så här då? Det är något stort och blankt och otäckt som surrar och snurrar runt. Oj, fy. Det är en borr. Ja, men den kommer närmare och närmare. Vad ska vi göra? Hjälp, den kommer hitåt. Vi måste fly. Kom, Baktus. Kom. Baktus hoppade ner och de sprang längre in i munnen. Och där ställde de sig bakom den innersta tanden och tittade förskräckta på allt som hände. Och de blev argare och argare. Karius, vad ska vi göra? Titta, Karius. Nu borrar han i våra hus. Oj, jag blir så rasande arg. Ska vi springa fram och bita i borren? Det går inte, den är alldeles för hård. Men vi kan bita han i fingrarna. Ja, men det hjälper nog inte, ser du. Men vi kan hoppa upp i munnen och bulta i hans tänder. Man kan inte slåss med en tandläkare, fattar du väl? Om det inte bara fanns några tandläkare. Titta, nu sprutar han, va? Som han bär sig åt, va? Jag har aldrig genomblöd. Karius, titta! Nu stoppar han igen hålet i hörntanden. Och mitt fina hus. Och nu springer jag fram och biter honom. Stopp, Baktus. Han stod där bara borta, fattar du inte det? Titta, nu stoppar han igen ditt hus med. Vill du sluta upp med det där, va? Nej, tandläkaren. Sluta upp med det där alldeles omedelbart. Hör du vad jag säger? Han hör inte. Han vill inte höra. Och nu är det för sent. Nu är han färdig. Där låg mitt fina hus med utsikt och allting. Nu är det inget hus mer. Och här var min stora grotta. Och nu är den alldeles borta. Inte så mycket som ett enda hål finns kvar.
Var ska vi bo i natt? Tanden är så slät och glatt. Och man blir så arg att man utan ilska spricka kan. Men det finns nog ingen rå, för vi är ju allt för små. Inget hus att sova i, fast vi är så trötta vi. Ingenstans att sova då. Jan gick hem från tandläkaren och han var lycklig för att han inte hade några hål i tänderna längre och för att tandvärken försvunnit. Men hur gick det för Karius och Baktus? Ja, inte så bra. Vänta, ska ni få höra. Det är dåliga tider, Baktus. Ja, det har du rätt i. Det är dåliga tider. Inga sötsaker och ingenstans att bo. Inga sötsaker och ingenstans att bo. Usch. Usch. Ja, vi får försöka sova här i vrån i natt. Ja, jag är så hungrig så jag kan inte sova. Titta där! Vad är det? Nu öppnar Jan munnen! Nu kanske det kommer något gott. Nej, jag tvivlar på att det kommer något gott. Du. Om du håller i mig så ska jag klättra upp oss efter. Karius hjälpte honom upp och Baktus kikade över kanten. Ser du något? Ja, jag... Oj, så hemskt! Vad är det? Borsten! Tandborsten nu igen! Baktus kröp ner så fort han kunde. Vad ska vi göra, Karius? Inga hål att krypa in i. Inga hål att gömma sig. Nej, Jan. Låt bli, Jan. Vi ska aldrig plåga dig mer. Vi lovar att vi ska aldrig plåga dig mer. Måste gömma oss, Karius. Ja, men var? I detsamma kom borsten susande så skummet yde. Hjälp! Borsten, ta mig! Håll dig fast bara. Jag kan inte, hjälp! Men det hjälpte inte. De hade inga hål att gömma sig i längre. Och så blev de borstade ut ur munnen tillsammans med tandkräm och vatten och lödder. De föll ner genom avloppet och for iväg långt ut till det stora djupa havet. Och där seglade de omkring och väntar bara på ett nytt tandhål att krypa in i. Ja, det var kanske lite synd om Karius och Baktus. Men det var en som var glad för att det gick som det gick. Och det var han som rådde om tänderna. Det var Jan.